Sen gav vi han en shoutout, nu har han typ 470, alltså på riktigt. Han hade riffat över 300 subs, så tack vare igen. Tack så mycket för det, alltså det är nice. Riktigt kul att få han glad, alltså han är verkligen jätteglad. Så han har som sagt 400. Där ska ni.